2337 eh, M2B, M2B Cvux och M2A 2437 och M2C 2336. Barnen för en fotboll ser vi så här. Igen. Där är marken. Äh, nej, jag har ingen penna. Förlåt. Där är marken. Igen. Och då kommer fotboll så... Nej, äh, inte riktigt men så är det. Och då får man den här modellen då. Funktionen till, den här, äm, funktionen till den här händelsen. Modell till den här händelsen. Ja, nu är det rätt. Är det är IMR fotbollens höjd. Alltså I den här. I och X är det meter. Så Höjd över marken. Och det är också meter. Den här är eh, avståndet från insparkspunkten. Hur långt från insparkspunkten slår bollen ner, alltså den går tillbaka till noll. Så om vi sätter in den i en noll igen så har vi i en noll. Så a där i är lika med 0 så har vi 0,75x minus 0,02x är 0 och högt till 2. Är lika med 0. Så om vi tar x då till båda så har vi bara 0,75 där minus 0,020x där. Är lika med 0. Vi är inte intresserade med den, vi är mer intresserade på den här. Så har vi eh, 0,75 minus 0,020x eller lika 0 så plus 0,020x plus 0,020x det är kohon Det är 0, så har vi 0,020x om jag kan höja lite okay. 0,75 Jag undviker den här sidan därför det finns räklam. Och Du dividerar med 0,020 så får vi x här nu då som är där och min miniräknare säger så här 0,75 dividerat med 0,020 och 37,5 37,5 meter ska det vara därför pratar vi pratar om meter. Det är a, b. Jag ska ta en annan så att ni vet att vi pratar om b. B. Och Det är hur hög norrbollen bollen? Det högsta är hälften av den. Så om vi har x är lika med symmetrilinjen 37,5. Vidare med 2 har vi vi Dvd med 2 18,75 18,75 Så om vi sätter in det då, är lika med 0,75 lupusera med 18,75 minus 0,02 lupusera med 18,75 i kvadrat. Om min miniräknare säger så här ni får se medan jag gör så här. här 0,75 multiplicerar med 18,75 minus 0,020 multiplicerar med 18,75 i kvadrat. Så, så får vi sju, ungefär 7. 7,03. Meter. Hur kan vi i funktionen se att insparken sker från marken? Ja, oh, det kan man se här. Därför när x är 0, då är y också noll. Den började från origo. Så, så origo är marken för oss och det är också marken. Så det måste vara, man kan se redan här. Det finns ingen starkt värde på något sätt.